God morgon och god dag och välkomna till Andreas reseflum härifrån Nepal. Nu börjar vi dag 3. Bye bye! Bye bye! Nu börjar vi dag 3 och ser väldigt foggigt ut. Dag 3 på Annapurna Circle. Och ditåt till stan, men jag ska gå hitåt. Så ni får inte se stan. Jag fick knappt se stan heller, men jag såg lite igår. Vad så mycket att se. Men nu kör vi dag 3. Hoppas på att klarnar upp lite. Och att vi slipper regnet. Det är väl typ viktigaste. Det kan vara så här, det bryr jag mig inte om. Men så länge det inte regnar så är jag glad. Och nu är klockan kanske runt 7 snåret. Så ja, vi får se vad denna dag, var denna vloggen leder. Ska något som heter Timang, tror jag. Ska vi sluta vår dag på. Och nu är vi i Tall. Så vi ska gå. Det blir nog samma som igår. 8 timmar kanske. Men nu ska vi bestiga lite mer. Vi är på 1700 nu. Vi ska upp till 2600. Så. Ja. Nu börjar det. Det känns verkligen av. Men det var väldigt skönt. Det var bra att vandra hem. Eller ja. Guesthouse. Eller ja. Det var inte så mycket att klaga på. Det var basic. Det var skönt med en riktig toa. För en gångs skull. Eller en gångs skull. För natten var ingen riktig toa. Den första natten. Men vi får se vad som händer näst. Vad kommer jag äta? Var kommer jag bo? Hur mycket kommer jag gå? Hur mycket kommer jag filma idag? Jag vet inte. Men välkomna till Annapurna Circle! Vi ska ditåt, så häng med. Det här är det vi jobbar med, den här kartan. Det är det jag jobbar med för den här turen. Jag har, som tur är, så har jag tagit med mig 2 sådana här kartor. När den ena går sönder har en annan. Gammal hederlig karta. No mobile phone. Ibland har jag också det. Men oftast är det den här. För det finns inte så mycket el här heller, så man måste spara på batteri. Ja, men nu kör vi. Dag 3 som sagt. Hallå! Nu kommer jag med lite tips från coachen, om ni också tänker gå den här Annapurna Circle och ni är i Tall, om ni undrar vilken sida av floden ska jag gå på egentligen. Om ni ser mig nu tar ni ju vänster om floden. Man går på bilvägen, inte höger. Och jag ska visa varför. För här, det ser ni. Jag tror inte vi ser det, men det här är ju en gångbro. Det har varit en gångbro. Och jag har ju typ, jag har nog gått en timme nu eller något. Ja, 40 minuter. Och skulle ni gå på höger sida av floden, ja, då är det bara att knalla tillbaka. Eller försöka ta er över här. Men det går ju inte. Så ni tips, gå på bilvägen. Efter Tall är det vi pratar nu. Kommer jag vara, som jag börjar videon i. Det är lite tips från coachen. Vandringcoachen. Om ni blir inspirerade att gå den här vandringen, så att säga. Men nu fortsätter vi.
Då har vi stannat för lunch och jag har faktiskt något med en cola nu. Då har jag krivat i 2 dagar. Klarar mig bara 2 dagar utan Coca-Cola. Lite beroende. Men det blir gott med lite socker och energi. Men nu är det lunch. Får se vad vi får för lunch. Det blir bara dyrare och dyrare. Men vi får se hur dyrt det blir på toppen. Men det kommer inte så farligt. Det är fortfarande billigt. Men nu blir lunch. Ja, då var lunchen avklarad. Ja. Vi har aldrig taken one photo. Ja, perfekt. Ja, han vill att vi ska Apple Garden, Coton and Restaurant. Hotel Royal Mountain. Ja, ja. Okej, perfekt. Ja, very nice. Ja. See you. Bye. Bye. Ja, då var maten avklarad. Det kostar en cola och ris och ägg. Det kostar 78 kronor. Ja, så det blir lite dyrare hur högre upp man kommer. Men för att undvika att dricka cola. Men jag var så jävla sugen på en cola nu. Ja, men nu ska vi gå ungefär 90 minuter till. Tills vår slutstation då. Det ska inte gå så länge till, men det ska uppför nu bara. Så häng med till Timang. De pratar väldigt mycket bra engelska här. Tycker jag är väldigt chockad. Nästan överallt jag varit. Han pratar engelska. Ja. Mycket turister här. Det känns ju alltså att det här inte är populärt alls för att jag går på low season, men det är ju en av de populäraste vandringarna i Nepal. Jag tror efter Everest Base Camp så är det här som är en upper circle som är liksom det man ska göra. Mm. Då har vi nått Timang. Det som målet är. Och vi är uppe på 2650 meter. Men jag känner inte av det riktigt än. Man har ju flås i det alltid när man drar på sig. Men här ska vi hitta någonstans att bo ikväll.
Jag tror inte klockan är så jävla mycket, alltså kanske på 1-2 kanske. Jag ska få tips om något som heter Tibet Guest House, om det finns här. Men vi går runt här och kollar, får vi se om vi hittar något. Där har vi faktiskt Tibet Larsa Guest House. Ska se om det är öppet. Annars så får vi ta något annat. Det ser väldigt ösligt ute. Ja. Namaste. Då har jag kommit ett rum. Det kostar bara 200 rupis. Jag vet inte vad det är. Det är inte mycket pengar. Men förmodligen så är väl maten kanske dyrare. Men här har vi ett. Skönheten. Fått en filter också. Och jag har ju har faktiskt en någon silkessåsäck. Typ. Ja, säger man. Jag vet inte vad man kallar det för. Som man har, ja, jag vet inte vad det kallas just nu. Jag är så trött, det är lite trött. Men kostar 15 kronor. Kostar det detta rummet privat. Det är ju ingen isolering i det. Men, ja. Så ska vi väl gå ner och kolla på menyn då. Men, klockan är bara 1 på dagen. Så jag vet inte vad jag ska göra resten av tiden. Men det kan vara bra att vila lite så man inte slår ut sig allt för mycket. Ja, nu sitter jag med menyn. Jag har beställt en te. Green tea kostar 100. Det är inte så mycket, men vad man börjar märka nu. På första dagen kostar mineralvatten. Kostar 100. Nu kostar det 150. Så det går bara bli dyrare och dyrare. För man vet ju vad man behöver. Vad de behöver. Men det här var det billigaste. Vid hotellet. Eller guesthouset. 200 bara. De andra var 500. Men jag ska köra en te nu i alla fall. Sen så kör vi en middag där. Jag tror inte det finns dusch här dock. Så man får vara lite äcklig då. Livet som hajkare. Ja, men nu kör vi en te. Ja, då har jag faktiskt satt på mig min nya jacka. Det är rätt kallt här uppe. Och jag har inte kommit högt upp än. Ja, men det finns typ ingenting att göra här. Jag funderar på att det går att ta en kopp te igen. Och sen så vänta på att man kan gå och käka vid 6. Jag skulle nog ha gått till nästa by egentligen. Tänker jag. Borde ha gjort det. Men nu gjorde jag inte det. Så jag fick. Ja. Så blir det ibland. Men jag får vila.
Det är bra, det är väl ganska bra tjej. Men ja, vi säger så. Så ses vi till middag helt enkelt. Och det blir avslutet på denna dagen. Och imorgon så går vi från Timang. Och jag vet inte riktigt hur långt vi ska gå imorgon. Det är där jag sitter, är där jag ligger och planerar lite också. Hur långt vi ska gå. Men ja, tack för att ni har tittat så här långt. Så avslutar vi med någon god middag i videon. Vad det blir, det vet vi icke. Beror på vad som finns tillgängligt. Yeah, we're at 8,000. We're at 8,000 feet right now. The clouds are starting to clear, but we're up in the clouds.